Jag heter Jonas Eriksson Siverts, jag är 16 år, kommer från Stockholm och min dröm är att bli bäst på den sport jag håller på med, tennis. Jag personligen tycker själv att jag är på Sveriges bästa ställe, Good to Great Tennis Academy. Och jag är med i ett team, Team Catella, som ska sponsra oss och hjälpa oss att följa våra drömmar. Vad är det för fördel att ingå i ett team? Jag tror att det är en trygghet att vara med i ett team, att göra saker tillsammans. Tennis är en enpersonsport, att man åker mycket själv. Då blir det roligare om man reser tillsammans i ett team och man är tillsammans helt enkelt. Om du ser till din spelstil, vem liknar du mest? Personligen tycker jag Andy Murray, fast det tycker inte mina coacher alls. Det är Thomas Berdych tycker jag ska likna mest, eller vill att jag ska likna mest. Är det smickrande? Ja, absolut. Han är ändå, vad ligger han, topp 10 i världen, så han är ingen dålig tennisspelare. Har du två sidor, en på banan och en utanför? Ja, lite grann. Eller utanför är jag mer en som tar det lugnt. Men på banan är jag mer, kan gnälla mycket och bli väldigt arg.